som representant för näringslivet är det med en glädje att få satsa på svensk idrott. Näringslivet och idrotten har ju mycket gemensamt. Jag tänker då främst på moralen och fosterlandskärn. Tillsammans utgör vi Team Framtid. Ja, så var den ekonomiska detaljen. 3 miljoner på 2 år. En satsning som vi hoppas ska resultera i seger för Sverige. Varsågoda med här. Ja, ja. Nu har vi färska förslutat. Tack för det bara. Tack för det. Det är bara att se fram din kaffe och lite andra saker. Som sagt, ja. Där ligger den. Wall-Enbergs imperium. Han kontrollerar hela fastigheten. Längst ner ligger Kina-restaurangen. Ja visst vet du, det är där han tvättar stålarna från spelklubben vet du. Den ligger en trappa ovanför om inte jag missminner mig. Exakt, medlemskorten. Det är en professionell förfasning gjort på dem cirka, självklart. På samma våning som spelhålar så. I 5.